Jag har lyckats hitta något så ovanligt som en lupin. Och det passar väldigt bra eftersom jag ska läsa ett kapitel ur min bok Att kunna känna doft av frostrosor, där just lupiner spelar huvudrollen. Kapitel 23. Utrotningskommando och blomsterassister. På långt håll såg det ut som om det var en ren som tagit en sväng på byn och stod och slet i ängsväxterna vid vägkanten upp till trädgårdsmästarvillan. Rich, rich, lät det. Men när Sara-Kajsa kom närmare såg hon istället den jeansklädda baken på en människa som stod lutad över den kommande blomsterprakten och skar huvudet av den. Men vad i helsike sysslar du med? Röt Sara-Kajsa. Ett blont huvud blev synligt när baken rätade upp sig. Två oskyldigt lupinblå ögon riktades mot Sara-Kajsa. Och den fylliga munnen log brett. Hej! Jo, jag hjälper er bara att bli av med de här förfärliga lupinerna innan de börjar blomma och gå i frö. Och höll upp en skalperad lupinplanta som nu aldrig skulle få chansen att blomma. Och exakt vem har gett dig lov att börja ett privat förintelsekrig mot vissa växter? I Sara-Kajsas röst klirrade istappar. Åh, lupiner klassas som en invasiv växt. En främmande art som hotar vår naturliga svenska flora, berättade kvinnan entusiastiskt och viftade med kniven hon höll i andra handen. Den sprider sig tydligen helt okontrollerat, det berättade en kvinna för mig vid frukosten idag. Ja, och hon Annika, hon jobbar på något departement i Stockholm, så hon måste ju verkligen veta såna här saker. Och hon berättade att nu så har Naturvårdsverket gått ut med en uppmaning till hela svenska folket att idag på nationaldagen vara med och utrota dem, medan det ännu finns en chans att stoppa dem från att föröka sig. Så då bestämde jag mig direkt för att hjälpa till. Det där låter exakt likadant som när fascisterna pratar om hotet från invandrade muslimer. Sara-Kajsa krökte ironiskt på mungiporna. Kvinnan hade nu klättrat upp ur diket. I handen hade hon en plastpåse med lupinlik i, som hon förmodligen tänkte deportera till förbränning. Lupinmörderskan log igen. Inte alls. Här gäller det ju att skydda den ömtåliga fjällfloran, som lupinerna kommer att konkurrera ut om vi inte vidtar kraftfulla åtgärder nu. Längs vägarna ser man snart inga rallarrosor längre. Bara lupiner. Överallt bara lupiner. Sara-Kajsa höjde ögonbrynen av storartad förvåning och skrattade till. Inga rallarrosor. Det är 9 mil från hit, från Sorsele. Och längs den sträckan finns det hur många hektar rallarrosfält som helst. Det växer lupiner på en gård. På dig låter det som om hela barrskogen hade ersatts av en lupinskog. Men kvinnan hade fått upp bekämparångan ordentligt och fortsatte sin litania. Och våra vackra blommande ängar med sitt biologiska mångfald som ger bina mat under hela sommaren. Tänk om de försvinner. Vem ska då pollinera äppelträden? Sara-Kajsa fnös högt. Ängar! De är numera utrotade av det monokulturella och giftsprutande jordbruket. Där har du boven till bidöden, inte några lupiner. Hon stirrade kyligt på kvinnan. Men det passar retoriskt och politiskt förstås mycket bättre i dessa nationalistiskt präglade tidevarv att utpeka någon stackars icke-arisk främmande art
som ett livsfarligt hot, fortsatte Sara-Kajsa med syrligt frostig röst. Och att göra den till syndabock för den storskaliga kapitalistiska agrarindustrins miljöförstörande verksamhet, det är ungefär lika listigt som att ge judarnas skulden för bankkrisen. Och främmande förresten, fortsatte hon. Lupiner har odlats i Sverige sedan 1700-talet och har förknippats med bonderomantik, Dalarna och svenska blombuketter. Men nu är det visst förbi med torpidyllen, för nu ska en lupin plötsligt betraktas som en misstänkt terrorist. Kvinnans kraftigt målade ögonbryn höjdes en aning av förvåning över det skarpa mothugget. Kan du inte tänka lite själv först? Vad gör du när nästa trampmyndighet säger åt dig att lingon och björk också är invasiva växter? Plocka fram motorsågen och gå ut och avverka varenda björk. Kvinnan vässade blicken till polisskjorteblott och öppnade munnen för att argumentera emot. Men Sara-Kajsa lät henne inte komma till tals. Här i Akkatjärn sköter vi själva om våra natur- och kulturmiljö och vårdar oss om både lupiner och ängar. Så något lupindödarkommando från rashygieniska institutet som kommer hit för att genomföra den slutgiltiga lösningen är definitivt inte välkommet. Sara-Kajsa spände den kärnsvarta blicken i kvinnans vars rosade kinder så smått hade börjat rodna av kränkthet under sminklagret. Här kröks inte ett enda grässtrå till. Är det uppfattat? Har du förstått? Sara-Kajsa höjde rösten ett snäpp. Den militäriska tonen kändes anpassad och fullt motiverad till personen hon talade till. Kvinnan snörpte på munnen och borstade bort en vissen lupinkvist från byxbenet. Jag ville bara hjälpa. Och det är faktiskt bara för ert eget bästa. Det sa ju hon, Annika. Hon nickade kort och förorättat. Sedan avlägsnade hon sig längs vägen med lupinoffren i plastpåsen. Sara-Kajsa tittade på Telly som uppmärksamt följt sin mattes tonläge. Kom Telly, nu har vi skällt färdigt hoppas jag. Men vad Sara-Kajsa ännu inte visste var att hon snart skulle få utkämpa fler bataljer med lupindråparinnans utsändare, den där Annika. Många fler och betydligt bistrare. Medan Sara-Kajsa ilsket marscherade in på gården framför trädgårdsmästarvillan tänkte hon på hur fascismen lyckats infiltrera även trädgårdskonsten genom historien. På 1930-talet talades det om att anlägga trädgårdar i germansk stil med inhemska växter. Den grundade sig på den där rasistiska och nationalistiska föreställningen om blod och jordtillhörighet, som betydde att tyskar och nordbor skulle ha någon slags unik känsla för landskap och natur. En totalt urspårad och snedvriden extrem naturalism korsad med hembygdsnostalgi. Nu var det alltså dags för blatteblomfobi igen. Och den botaniskt okunniga allmänheten som inte kunde skilja en lupin från en rallaros svalde betet med hull och hår och lydde förstås blint överhetens order som vanligt. Och gav sig ut längs vägrenarna med sina skalpeller för att idka lite fascistiska gymnastikövningar. Om någon för bara en 5-10 år sedan hade sagt att svenska medborgare av myndigheter skulle uppmanas att på nationaldagen gå ut och utrota en främmande art för att den ansågs invasiv och ett hot mot svenska växter. Och göra detta
som ett bevis på sin patriotism, så hade hon gapskrattat åt det. Nu skrattade hon inte. Det var skrämmande hur folk lät sig duperas till vilka häxprocesser som helst. Kanske inkvisitionen rent av hade haft ett rättssäkrare system. Men det riktigt farliga var ju att man på detta vis normaliserade rasisternas språkbruk genom att applicera det på precis allting som rasisten inte ansågs som rasrent svenskt, som lupiner. Utanför redskapsförrådet stötte hon ihop med Mina, som just kom förbi med en skottkärra full av bortrensat ogräs. Hon hajade till när hon såg Sara Kajsas bistra uppsyn. Vad du ser ilsken ut då, tyckte Mina. Det är ingenting mot vad jag är, svarade Sara Kajsa argt. Jag har just konfronterat en blomsterrasist. Mina studsade till. Vadå? Sara Kajsa berättade så att svaveloset rök ur munnen på henne. Mina skakade på huvudet. Det finns folk till allt, brukade min farfar alltid säga, konstaterade hon när Sara Kajsa var färdig. Och tydligen finns det folk som vill vara blomsterpatrioter också, fast det är helt galet. Mina ställde undan hackan och slog sig ner på trappan upp till trädgårdsmästarvillan. Telly kom genast fram och slickade henne i ansiktet nu när Mina hamnade i en ur hundperspektiv så lämplig pusshöjd. Mina styrde undan tiken och torkade sig med tröjärmen. Sedan fortsatte hon att tala till Sara Kajsa som ännu var för arg för att sitta. Nästan alla växter har ju en bakgrund som migranter, sa Mina. De har kommit hit som frön, flygit in eller fraktat eller lyftat. För vilket årtal ska då gälla för att man ska betrakta en växt som inhemsk? Före istiden, eller vad? Sara Kajsa nickade. Exakt. Löjtnans hjärta tror folk är en gammal, inhemsk, jättesvensk torpväxt. Men den kom hit så sent som på 1800-talet. Ska deportationsmyndigheten utvisa dem då? Mina log. Jo, ihop med buxbom och rhododendron, syrener och potatis. De har ju också immigrerat hit, fast med hjälp av växtjägare som letat i fjärran länder efter växter som kunde vara intressanta att odla även hos oss. Fram tills nyss var det spännande med exotiska växter, suckade Sara Kajsa dystert. Nu betraktas minsta lilla snodda pelargonstickling från Rhodos som en potentiell killer. Nej, bevara oss för växtprotektionism. Hon damp ner bredvid Mina, varpå Telly förflyttade sina våta ömhetsbetygelser till henne. Utan att bli bortstött. Jag hade en kurs under grundutbildningen på Alnarp om behovet av nya stadsträd, berättade Mina. Som kan klara stressen i stadsmiljön bättre än de vanliga europeiska som hittills har planterats men som nu drar på sig sjukdomar och skadedjur i en sådan utsträckning att de måste sågas ner och ersättas av något som tål extrem värme. Hårdgjorda betongytor och avgaser. Låter som en öken, sa Sara Kajsa. Det är inte konstigt att träden säger upp sig i protest. De är klokare än folk. Mina log igen. Ja, det kan man ju faktiskt tycka. Men det visar ju också att en växt kan vara hur mycket inhemsk som helst. Och egentligen borde vara ekologiskt rätt. Men ändå var det fel ur ett ekonomiskt och socialt perspektiv. En stadspark med björkar som dör ger ingen glädje åt invånarna. Och det är dyrt att plantera nytt. Sa Sara Kajsa. Det där låter som att fixa plåster när det i själva verket är en frisk reaktion av träden att bli sjuka av den där äckliga stadsmiljön.
Nina log igen. Sara-Kajsa fick en rebellisk glimt i blicken. Nej du, jag tror minsann att vi ska ta och plantera in lite lupiner i rabatterna. Alltid rättare än någon. Den där månskensgula chandelier är väldigt snygg. Den tar vi. Ja, det är väl på tiden att du ritar in en anarkistträdgård någonstans, tyckte Mina. Dikerna blir mina anarkizoner, svarade Sara-Kajsa. Hon reste sig raskt. Mot plantskolekatalogen. Vad tror du? Räcker det med 500 stycken planter till att börja med? Lupinmörderskans verksamhet blev förstås ett samtalsämne med Folke senare på kvällen. Alltså det är ju så förbaskat korkat att anse att vissa växter är invasiva precis överallt. I hela landet, i hela EU, på Sicilien och i Lappland. Visst kan det finnas ställen där lupiner och vresrosor är invasiva växter och ska bort. Men det är de ju absolut inte i Akkarsjärn. Tvärtom, här har ju lupinerna nästan svårt att klara sig mot vilda kvannar och stormhattar. Och vresrosorna får vi ju pyssla med så de klarar sig. Alltså rena rama motsatsen. Folke log lite snett. Jo, det är ett fint exempel för en auktoritärt dum myndighet. En som bara agerar för att den har en auktoritet och inte för att den har en verkligt viktig och klok kunskap att förmedla. Det är en auktoritet modell Trump. En enkel lösning på ett komplicerat problem för folk som bara lider. En klok auktoritet skulle istället ha applicerat detta på de ställen och för de växter som det verkligen gäller. En bra och upplyst auktoritet tål dessutom att ifrågasättas. Vore ännu klokare att upplysa folk hur man hanterar vissa växter, tyckte Sara-Kajsa. Typ håller de i schack. På lupinerna är det ju bara att klippa bort fröställningarna. Jo, men det skulle ju kräva en vetenskaplig och botaniskt kunnig lokal tillämpning av reglerna, menade Folke. Då är det enklare att förbjuda rakt av överallt. Då gör de i alla fall någonting för att utåt sett verka vara ansvarstagande och beskyddande. Fast det egentligen är fullständigt verkningslöst. För det är ju naivt att tro att man lyckas. Och hur ska man se till att sådana förbud efterlevs? Och envisa lupinodlare bestraffas? Lupinangivare? Sara-Kajsa suckade djupt och drack upp lingondrickan. Det är helt enkelt antiupplysning och funktionell dumhet, fortsatte Folke. Man behöver inte längre omyndig förklara folk. Folk omyndig förklarar sig själva genom att inte använda det förstånd de har fått och bara överlämna tänkandet åt andra. De kunde lika gärna lämna det åt hästen för den har större huvud. Han log plötsligt brett. Du ska se att den där människan dyker upp på OLV:n i sällskap med den där Annika. Bevara mig väl, svarade Sara-Kajsa och himlade med ögonen. Bevara dem, skulle jag säga, tyckte Folke med ett flin. Tack för att du har lyssnat.